Ja du, John Guidetti, det här tar aldrig slut. Och det känns så jäkligt bra. Jag tycker det är dags för dem att åka hem. Sluta prata om att vi är ett lag. Man kan inte säga att det är lätt att möta oss när man torskar med 4. Jag tycker det är lite pinsamt. Vi är bäst i Norden. Nu ska vi spela i en final. Vi är Sverige. Alla andra, de kan gå hem. Vi lät dem säga vad de ville göra. Men i slutändan här man ska visa. Och de har bara pratat och inte visat. Då det funkar inte. Varför vann vi återigen, Madre? Varför har vi gått i final? Vad känner du? Vi var helt överlägsna. Vi vinner med 4-1. Det är helt överlägsna. Det är det sämsta laget vi har mött i turneringen. Ska inte vara arg nu, du ska vara glada. Det är fantastiskt bra, men vi är bäst i Norden. Det är så det är. Ja, Guidetti, Milo, Savic. Det behövs inga frågor här, du får köra själv. Tack så mycket.